Tjena, välkomna till en ny video. I dagens video så är det en liten Fortnite-teorivideo igen. Där ska jag ta upp lite saker som har hänt, kan man typ säga. Eller hänt och hänt. Vad jag tror kommer hända är kanske ett event eller så vad som kommer till nästa season. Och sånt. Och det har redan börjat att läcka ut några saker. Så det har jag gjort. Så jag tänkte att vi ska kika på det i dagens video. Och är ni nere på kanalen och ser det här, så prenumerera jättegärna, för jag ser att det är många procent som kollar på mina videos men inte prenumererar på min kanal. Så skulle uppskattas om ni kunde prenumerera. Gör gärna det och like gärna videon och kommentera vad ni tror kommer hända. Så tänkte jag att vi kör igång. Vi ska in här i detta huset. Jag tror det var i detta huset i alla fall. Ni vet de här typ datorerna eller typ sånt. Det är de vi ska kika på. Här har vi det. Okej. Först ut då så ser vi ju såklart ett UFO. Eller vad det nu är. Intressant. Här har vi i alla fall ett UFO. En missil. Och en... Vad var det? Den är ju missil. Och det är också typ en missil fast den skjuter iväg. Ser ni? Lite där i slutet där. Den typ skjuter iväg någonting. Här är också typ... ett UFO eller typ liknande UFO. Den här har jag inte sett innan, men... Det kanske jag har varit inte att komma ihåg, men... Fyrkantig är väl den. Jag tänker ju då på Kevin the Cube när jag ser fyrkantig, men... Den där liknar inte Kevin the Cube. Det gjorde den inte. Jag bara kom på det såhär, fyrkantig kan vi lägga upp. Sen vad har vi mer? Vi har mer UFO. Jag vet inte vad det är men. Det var typ bara UFO-grejer. Där ja. Och samma sak även där då. Vänta va. Det där skinnet har vi redan. Det är lite frågetecken. Som ett annat skin. Som inte har kommit. Antar jag, i och med att den är helt svart. Det är ett UFO. Det är typ en frågetecken på typ liten whiteboard. Med lampor. Mycket intressant. Det där är jätteintressant. Vi ska se, fanns det något mer som vi typ kan kika på? Här är inte det här jag var innan, Aiva. Det var det. Vi ska se, jag tror inte det. Det är väl i så fall typ där borta. Så det ska finnas lite mer sådana datorer. Jag tänker att vi drar dit och kollar. I alla fall. Och sen tror jag även att det finns en liten boss här någonstans. Vart? Jag vill inte ha med denna bossen att göra, alltså. I alla fall, här har vi...
en logga. Vi har det här huset och så var det ett hus där och det är en missil där. Såg ni? Det är en missil där, ja. Och det som får mig lite i tanken här nu, det, jag kan visa sen när jag väljer för det här vilken byggnad det är jag tänker på med den här missilen då. Så det är den här bossen. Vi har lite sådana, det är typ likadant där, eller nästan likadant. Mycket intressant. Kan man vara var den här bossen är någonstans alltså? Är det samma sak här? Ja, det är den. Den varnar för typ någonting. Om vi går upp så kanske, för det finns ju sådana typ datorer där med. Det visar nästan likadant, det är ett sånt här typ laggårdhus. Fast den visar inte likadant. Så gör vi nu. Vad är det där för någonting? Inte denna, men den. Vad är det för något? Mm. Vi ser den där då. Vad är den där eller? Men vad tror ni den kan vara här? Vad tror ni? Men det där såg ut som en bomb. Kan det där vara en bomb? Men det är så mycket möjligt ut som att vara en bomb, det där. Om jag tänker helt rätt nu. Vi har ju Slurpee. Och vi har ju det här stället som har förstörts. Kan det vara av en bomb? Eller ska det vara så att en bomb... För vi ser ju sånt här utropstecken överallt på kartan. Om de varnar för en bomb. Varnar de för den bomben, tror jag. Väldigt intressant med den där bomben, det är det faktiskt. Den jag tänkte visa var innan när jag sa innan att jag skulle visa en annan byggnad när jag var för det här hindret. Det är den här. Så jag tänkte att vi ska gå in där och kika läget. Här har vi sånt här varningsmärke som blinkar. Det är de här bossarna finns tror jag. Då har vi... Ej! Vänta, va? Vad är det där för något? Okej, det där är någonting. Det... Ser jag rätt? Eller så är det... En karta den är på. Eller på våran karta. Nej. Det är det väl ändå inte eller? Kan det där vara ett tecken på en ny karta? Kan det verkligen vara det? Eller tänker jag helt fel nu? Den visar att det är en liten bit av en karta som vi aldrig, eller som jag uppfattade att som inte är på denna karta. Nu vill vi gå ner här. Eller kanske vi går där.
bara försöka göra. Nu försöker. Nej, jag gör jag vet inte. Så. Yes, jag fick den. Jag fick den. Hela mig. Så. Sådär någonting. Så mycket enklare att vara fri här. Visar också den där lilla, nu tittar jag längst ut där även denna gör det, men den visar fortfarande den här laggon och den här missilen där uppe. Det är den som jag är i nu, tror jag. Denna då visar ju, vad ska jag säga, denna visar ju en sån. Och laggon och en bomb. Den här bomben. Ja, vad jag tror. Kommer hända. Det kommer hända ett event. Absolut att det kommer bli ett event. Med den här bomben och missilen. Tror jag. Absolut. Vad är det här? Den är rund. Vilket jag tänker på i så fall är en bomb. I så fall. För bomber brukar, eller det finns ju sådana, vissa bomber är ju runda. Eller de brukar väl vara runda, har jag för mig. Bomber. Jag tror i alla fall att det här är en bomb. Även där uppe. Den visar också. Den visar också. Nu har vi bomben igen. Okej, så det är så mycket som visar tecken på bomb. Och missil. Så det gör. Och någonting här. Jag tror inte det. Jag tror det var en sån här typ träningsbana. Men det mer tänkte säga var att om vi kan gå upp här, kan vi det? Det var ju vad det kan bli. Det borde ju vara bra i så fall. Bra. Här vånar den. För det, jag tror det är en stor missil den här varnar för. Här var jag öppnar kistan så slipper vi höra det ljudet. Men här varnar den också för missil. Den varnar för missil där och det varnar för missil där som typ skjuter. Alltså jag tror att den är typ A4s eller någonting på den andra bilden. Där. Jag tror den A4s eller någonting. Och samma sak typ här då. Och vad jag står vid just nu. Kan vi se. Det är. Alltså det är egentligen helt sjukt. Det här är alltså den som de visar. Här. Alltså jag tänker att det måste vara denna. Alltså. Jo men det måste ändå vara denna tänker jag. Jag ska också försöka kolla vad den riktar emot. Det hade faktiskt varit spännande att se. Vad den riktar emot.
Så jag kommer bygga mig upp här. Jag vill helst bara inte förstöra den. Nej, då kommer jag förstöra den. Okej. Men den verkar sikta mot... Jag vet inte om jag vågar. Den verkar ju sikta mot skeppet. Eller skeppet, stora skeppet. Tror jag det är. Jag försöker hålla samma vinkel. Det är väl typ den här vinkeln den har. Och det är den som mot skeppet i så fall. Men jag vet inte om det går att styra den eller någonting sånt. Jag kan i alla fall inte göra det just nu. Jag tror ingen spelare kan göra det. Utan det är typ bara Epic som kan göra det i så fall, men... vi får väl se. Är det inte någon mer jag kanske ska ta upp? Jag tror inte det. Men vad jag tror det är att missilen och bomben är alltså typ att det blir ett event med missilen och den här då. Sen tror jag även typ de här röda som lyser där borta att de kommer vara med i eventet. Det tror jag absolut. Och jag tror även att det kommer hända någonting med Slurpee och den här i och med att de har förstört. Och i och med att vi har sådana här utropstecken med så... alltså de utropstecknena finns ju över hela kartan och de varnar ju för någonting. Det gör de ju. Men vi vet ju bara inte vad de varnar för. Men jag vet inte. Om typ skeppet och sånt. Det här skeppet kommer ju säkert vara med. Det tror jag ju absolut. Men alltså typ de andra miniskeppen eller stora skeppen som typ suger upp oss. I en sån här vanlig match då när man kommer upp dit man är drubbel kan samla ut och sånt, men de skeppen, för jag har sett i matcher och sånt att den har typ börjat blinka så när man har gjort det. Jag kan försöka, om vi lever här och jag går in i en vanlig solmatch i och med att de inte finns. Jag tror inte de fanns på Battlelab, så därför kan vi vinna en solomatch. För de finns ju i annars. Men att de inte finns i Battlelab och... jag kan visa det vad jag menar med att de har börjat att blinka och de också har börjat att varna för någonting för... de kanske eventuellt kommer vara med i eventet. Vi får se vad som händer. Så vi får då se. Så, nu är vi inne i lobbyn. Och då ska vi se, vad har vi de här skeppen? Det är de här skeppen jag menar. Domma. Just det här ljudet. Hörde ni ljudet? Nej, sluta. Nej. Förutom att alla skjuter på mig, men hörde ni det där ljudet? Mm.
Jag vet inte om vi ska ta den som är närmast eller den som är typ längst bort. Jag tror vi tar den längst bort om jag nu tänker rätt här. För då landar det inte så många människor. Så det inte gör. Men hörde ni det här ljudet innan i lobben förutom att alla för oss mig? Det ljudet har jag hört säkert 20 miljoner gånger eller någonting. Det är kanske lite väl mycket, men jag hörde många gånger och jag tycker det är lite läskigt om jag ska vara helt ärlig. Ni kanske ser redan nu att den har börjat att lysa mer lila, absolut. Skeppet har ju gjort det. Och sen, det ska vi se. Här! Det är det här jag menar. Men, kan man komma ner? Mm. Det är det här jag menar. Att den har börjat blinka. Och så, om vi kan se här så... Åh, jäklar. Vi ser. Det var visst folk där. Finns det en G? Typ allt där på en sniper. Ja, jag tror det i alla fall, men ni ser de här som är gröna nu, som typ nästan blinkar. Det var de jag ville visa och de i alla fall, de blinkar och blinkar både grönt och lila som de gör, men jag tror att de kanske kommer vara med i eventet, jag inte hundra på det, men det var allt för den här teorivideon. Jag hoppas, har ni tittat så här långt så glöm då inte, eller om ni tittar så här långt, har ni tittat så här långt så det uppskattas för till kanske 10%. Om det ska det till 10 då. Att ni tittar klart på videorna och sånt. Men än ni är på kanalen så glöm inte att prenumerera för att inte missa framtida videos. Och livestream, så sätt på ringklockan också, väldigt viktigt. Så ni verkligen inte missar någonting. Jag tänker typ inför nya säsongen och kanske event och sånt, så missa inte det. Jag ska försöka livestreama. Jag kanske ska livestreama det jag har, eller det jag går med lite mer teorier och sånt, men vi får se, eller om det bara blir teorivideos, det vet man aldrig, men se på ringklockan för det är oerhört viktigt. Och like den videon, kommentera också vad ni tror kommer hända, om ni tror att du är likadant som jag, eller kommentera vad som. Bara lite elaka, eller ja, det kan man ju räkna med på YouTube, för YouTube är så jäkla stort. Men så ha det bäst. Hej då.